Totalt så jobbar vi just nu på Malmöpolisen med 10 stycken mord, 30 stycken mordförsök och ett stort ärende som handlar om överfallsvåldtäkter i Malmö. Polisen i Malmö arbetar på högvarv med den senaste tidens våldsbrott. 15 personer är häktade, en anhållen i sin frånvaro och 12 misstänkta personer. Men polispersonalen räcker inte till, så nu tvingas polisen ta hjälp från andra regioner. Jag är kollegor från Stockholm, det kommer till sannolikt komma kollegor som hjälper oss från Jönköping som har tidigare varit nere och jobbat tillsammans med oss. Man är totalt 60 personer i nuläget som arbetar med de 40 utredningarna. Och nu kommer Malmöpolisen plussa på ungefär 20 man till så man blir 80 totalt. Och de poliserna som kommer ner till Malmö har erfarenhet av att utreda grova brott. Initialt så vill vi ju ha personer som jobbar, som är vana vid att jobba med själva konceptet. Så vi kan samköra det här därefter. Och man kan säga att det är grupper som kommer ner som känner varandra och som är vana vid att jobba på detta viset. Det vi lärde oss från de större operationer som vi gjort tidigare det är att vi kan inte använda icke-Malmöpoliser i konfrontation med de här personerna. Vi vill gärna att de här personerna ska veta vem poliserna är, poliserna ska veta vem personerna är och jobba med de här personerna uthållet. Det handlar inte bara om konkret utredningshjälp utan det är även personer med specialkompetens som saknas i polisregion Syd som kommer att ansluta. Givetvis är det stora påfrestningar att jobba med den här typen av kriminalitet. Det som vi kan säga är ju specialutbildad personal som är vana vid att jobba med den här typen av våld. Men det är självklart att det är rent arbetsmiljömässigt också jobbet att arbeta med den här typen av våld. Morden i Malmö är av olika karaktär. Några är helt isolerade och andra kan vara hämndaktioner från andra kriminella. Om dödsskjutningen på Seved rör sig om en hämnd är för tidigt att säga. Men polismästaren Stefan Sintéus bekräftar att en del av morden hänger ihop. Det är ett antal individer här i Malmö, ett 30-tal individer, 20-30 individer som utifrån den kriminella ekonomiska brottsligheten i Malmö konkurrerar om, oavsett vad det är, men narkotika, vapen och så vidare och så vidare. Och de här personerna de angriper varandra på olika sätt och där kommer vedergällningar i detta. Huruvida detta sista är åt detta hållet, det vill jag låta vara osagt. Men vi har tidigare kunnat konstatera att parallellt med att vi har sett rena vedergällningsaktioner så har det också varit parallellt med det banala situationer som har upptäckts som vi har kunnat konstatera. Man har bråkat på ett dansställe, det har då renderat i en hangar och att man blir ovän som en flickvän, det har då renderat i väldigt grova våldsbrott. Så det är ett brett område som vi får titta på här och motiven är definitivt inte fastställda på några av dem än. Där finns en svans som är utförare och det har vi sett när det gäller handgranatskastningarna. 2 personer på moped är inte helt ovanligt.